Jaha, då har vi kommit till Mellerud. Vi gör en liten film om Mellerud då. Då blir rondellen. Man kommer in i Mellerud. Här uppe ser vi uppåt där så ser vi Prim och Fäll. Den här matchen är Mellerud i att spela fotboll. Står vi nu på en refug mitt i Mellerud och filmar från mellan Melleruds revisionsbyrå och Svensk fastighetsförmedling. Revisionsbyrån har ju det. Svensk fastighetsförmedling har ju det. Där borta har vi ett museum. Melleruds museum eller vad det heter, jag vet inte. Museum i alla fall. Där har vi Ica Kronan. Konstverk som står utanför museet. Där har vi museet lite närmare in på. I bakgrunden här så har vi värdshuset på Dal, eller Värs. Här är någon källa till Mellerud. Där har vi en thai-restaurang, i namn jag inte vet. Kommer till torget i Mellerud. Vad kallar det? Där i bakgrunden har vi Melleruds stadsvapen här, vad kallar det? Vad kallar det?
Det har kommit till en nedlagd kiosk, ser det ut som. Men det finns en liten historia bakom den här. De serverade korv med mos i våffla. Vi käkar korv i våffla förstås, sa Jimmy Sjövenius i en video för några år sedan. Men det var på den kiosken som gjorde detta. Här är vi Pressbyrån i Mellerud. Och så en närmare titt på konditori NK. Eller NK konditori som det står i ordning på. Och med den bilden så tackar vi, säger vi tack och hej från Mellerud. Dela gärna och prenumerera så ses vi nästa gång. Hej!